Hej och välkomna till Lucky Island! Woo! Ja, hej, hej! Hej! Vi får bara använda saker som vi får... Som vi får i Lucky Blocks. Ja, och vi körde chef-kittet här så man får mat. Ja, jag flög bara iväg. Du lever i alla fall. Jag leviterar. Du har fått armor och vapen, det är bra. Vapen har jag inte, men armor fick jag. Ja, såg jag inte en yxa i handen? Nej, det var nog ett metspö. Ja, okej. Okay. Jag har bara mat i alla fall. Ja. Ja, men här har jag en sån här kanod man skjuter grejer med. Sån. Jag får ta den här kistan, för den sprängs ju. Ja, just det. Den är bra. Den kan man använda som vapen. Ja, precis. Som jag en TNT. Fick inget vapen alls, nej. Nej, jag tänkte man tar och mördar silverfiskarna så får man i alla fall lite järn. Ja, jag fick en järn. Ja, nu flyger. Nu får jag inget järn längre, för den andra kommer ta allt. Ja, antagligen. Fan, det här var... Vi skulle nästan typ behöva dra över till mitten direkt. Ja, faktiskt. Ja, jag flyger sin helvete nu, alltså. Jag kommer inte ner. Det är en till som flyger. jag börjar bygga. Ja, gör det. Jag är uppe i ett träd. Jag får se om jag kommer ner. Ja. För det, nu har vi inget mer att hämta här. Ja, kanske kan hoppa ner i vattnet här. Ja. Du inte bryter ben. Skepp! Oh yes! Kommer du nu? Ja. Yep. Har vi mer block här nu? Yes. We do. Yes. Åh, verkligen. Äter golden apple här då. Ja, det är bra. Ja, men silverfish igen! Ja, men då kan jag få en järn. Nu fick jag en wand i alla fall. Yes. Nej, det fick jag inte alls. Jag fick en grappling hook bow. Ja, men det är bra. Ja, det är ju diamantblock här och jag har stenpickax. Vad störande. Jag försöker bara mörda av de här jävla silverfiskarna så jag kan få en järn. Ja, jo, precis. Nu fick jag ett järn. Fast vi fick ju inte använda... Då måste jag ju hitta pinnar i någonstans. Vi fick ju inte crafta saker. Ja, just det. Det kan man inte få, va? Man kan få pinnar i sån här disappearing block. Ja, så kan man då. Och så har vi en som är död i vårt lag. Ah, nice. Ja, men det kommer i någon. Jag måste fly. Jag har yxa. Ja, jag gör så här. Jag laddar upp den här. Han flyger. Oh, han har en käntat svärd och diamant chestplate. Jag tror jag backar lite. Det där får jag vara en polare ett hand om. Oh, förlåt! Förlåt, polaren! Polaren och pyret. Ja, jag har ingen svärd. Så om jag får det av någon, får jag använda det då? Jag fick han! Ja, det är bra. Myxan! Det är en till där. Akta. Ja, jag kan ha ingen vapen. Okej. Han är kvar. Men, han står här nere. Jag mördar. Ja, jag ska putta ut. Jag ska putta ut dem här. Ja. Om jag kan. Ja, då klarar jag allting utan vapen. Du då kan få den här. Och så kan du få den där. Oj, har du fått dig nå? Nej, jag har hans döda kropp. Ja, men det borde gillas. Så, nu har vi svärd i alla fall. Ja, bra. Ja, jag har ingen svärd. Jag har järnyxa, men det funkar det. Det går lika bra ändå nå. Det går lika bra hos Vivo. Här står det två. Då slår vi ihjäl dem. De afkar ju. Oj. Jag fick en. Den andra is dead. Ja, ta den jäkeln. Ja, det är bra. Oh, du grapplingar. Grapplingar. Grappling. Du grapplade. Grapplade? Här är det till AFK. Ja, jag tar det blocket. Ett slag så dog han. Vi bara jagar alla här. Ja, alltså, vad händer? I förra... Det kanske inte var förra. Det var något avsnitt vi gjorde här med dagen. Med bara... Nu bara hade någonting och vi vann hela tiden. Frozen... Ja, men hörde du din lilla... Han spamklickade, jättelätt att döda. Alltså, vi har dödat så många nu. Ja, verkligen. Jag har massor med grejer på mig. Ja, det är bra. Ja, har du några roliga wands? Nej, splash potion bara. Som faktiskt, du har hax, säger han. Vem sa det? Det var någon i chatten här. Ja, jag fick ett diamantsvärd. Ja, det hade jag med, ja. Fast jag, nice. Jag fortsätter nog med min järnyxa. Jag dödade alla andra med den. Nej, fan. Den nådde inte upp. Nej, inte den där. Han försökte flumpa, tror jag. Här kommer den. Ja, den tar vi. Kommer. Men han hackar ju bara. Ja. Så. Alltså, inte hacka. Nej, lagga. Ja. Kolla här då. Kolla vad jag har. Kolla.
Vart är alla andra då? Ja, du. Där borta springer det två. Yes, kommer. Omv. Omv? Jag har eldwand här, nu jävlar ska de få. Jag har en järnyxa, kom så på mig. Aj, det är ju någon här ju! Va? Jaha. En katt också! Kills it, jag kommer! Han ramlar ner! Var det två? Det var, nej, det var en och en katt. Jaha. En och en halv. Ja, precis, en och en halv. Och så bakom oss har vi någon också. Nu är det bara en i varje lag. Ja, då har vi en här borta. Han springer bort, han gömmer sig. Då går jag efter dig. Ja, gör det. Ska se, jag har fått annars explosive bow. Här borta är det två. Inga pilar. Ja. I want to eld them with my grej. Varför? De bara springer hela tiden. Men de är rädda för DDG. Vi börjar med mat och slutar med hela jävla armor alltså. Jag grapplade upp till mitten. Hej, ja. Hej. Ja, bakom. Drog han? Ja. Kan du se en järnyxa? Nu är han rädd. Förbannade slime. Kan ju bero på att vi är tre mot en där också. Ja, det är kanske det också. Trodde han att jag skulle springa rätt in i cage trappen? Va? Va? Så det kommer jag göra. Nej. Där är en till. Vad bra. Då blir det bråk. Kan jag han sluta springa någon gång? Det här var ju jätteirriterande. Ah! Jag springer efter den nu. Ja. Han spamklickar. Jag springer fortfarande efter samma. Jag mördar han. Ah, nice. Han har en rosa kossa. Jag jagar han så han ramlar ut. Vann vi nu? Japp. Fy fan vad OP. Alltså maten är OP. Det är världens mest OP kit. Helt sjukt OP var vi där. Det, ja, jag trodde det skulle vara svårare. Faktiskt. Jo, men det tror man ju. Det är lucky, det är tur. Tur. Den här är svår. Ja. Så vi tar samma. Ja, vi tar mat. Mat challenge. Chef kit challenge. Chef på det. Ja, chef. Håll chef. Oj. Har du startat då? Jo, vi körde ju med Wands sist eller när det var. Då vi vann också. Det var så jäkla coolt. Det var väldigt coolt. Vi typ slog ut alla liksom. Ja. Det tror man inte. Nej, man får arbeta sig uppåt. Man måste inte ta diamantblock. Oh my god, softies. Oh yeah. Oh yeah, baby boy. Okej. Okay. Vatten. Där har jag fått vatten för. Oh, vatten och bröd. Shit, var precis vad jag behövde ha. Yxa och pilbåge. Det är bra. Ja. Det är ett lucky block trap här uppe satt jag ut av den anledning. Åh, diamant pickaxe. Yes, mycket nice. Slime wand. Lucky block trap var det där, ja. Ja, jag kan slåss med pickaxen. Har du ätit någonting nyligen? Ja. Här kan vi ta. Så vi kan bygga oss över direkt. Ja, just det, precis. Du kan ta block där. Ja. Det är lite otrevligt att bygga med slabbar, men... Nu kommer de! Vad fan är de här redan? Yes! En död! Och nu dör pappa! Nej! Jag dödade han! Nu dör pappa! då ska vi få se vad vi har här. Ett diamantsvärd till dig. Ja, du tar med dig över. Ja, ta med dig över. Oj då, nu satte du under det. Slabbkungen. Fan vad jag hatar slabbar! Ja, äckligt är det. Oh, thank you. Så. Shit, vad rädd jag blev. Och så slänger vi ut lite diamanter där, för de får inte använda sig. Oh, nej! Corrupted. Ja, okej, det gör inget. Och så den är ju fel in! Ja! Mycket bra block. Och där. Corrupted samtidigt. Trevligt. Ska vi bara hoppa. Kan... Så, nu försvann det. Jag vill döda någon. Ja, jag med. Jag ska ta ett lucky block här uppe. Vi har en rakt framför oss faktiskt. Nej, men silverfush! Silverfush. Kife! Fick du torn? Ja. Jag hattade bort dig, höll på att säga, men det gjorde jag också. Och sen hittade jag dig. Ja, här i... Här är kissen. Kär om du är uppe! Silverfisk! Igen!
Ja men vad fan då? Vi, ja precis, vi kutar upp här så mördar vi av han. Men blä! Blä mig, sådär ja. Nu kommer jag upp. Ja, de är döda. Fan vad långsamt det går att flyga upp med den här jäveln. Jag vill flyga jättefort. Vad är det som... Jaha, det var Frosty som var på mig. Det var jättemycket block. Akta lavan. Ja, det är lugnt. Nej, men det är till lava! En... Frozen! Ah, nice! Boy. Frozen boy. Två guldblock. Vad är det här? Grappling bow. Alltså, jag kastar lite saker här. Ja, visst. Eldsvärdet har jag hellre. Så. Har så mycket saker på mig. Alltså, kolla ner, det så mycket silverfiskar. Ja, du öppnar två, va? Ja. Så, behöver du en vanlig pilbåge? Ja, jag har en vanlig pilbåge. Ah. Det är en som är här nere som jag tror ska bygga sig över snart. Okej. Okay. Det kan vara perfekta tillfället här att börja bygga saker. Eller vad säger, skjuta. Jag har Dragon Breath. Oh. Ja, det är bra. Skulle det funka här någonstans? Har jag någon wand? Nej, det har jag inte. Jag har en vanlig pilbåge till dig, fast det kanske du hade. Ja, det har jag. Jag har kastat ett par, två stycken specialer också. Det ligger en stor hög med massor med grejer. Ja, det gjorde du faktiskt. Det var väldigt mycket saker där. Ja. Sharpness. Frozen igen, ja, den tar vi. Och grappling hook har du kastat också. Det ja, jag har kastat allting. det är fan ingen här. Pickaxe behöver jag inte. Byggblock kan vara bra. Ja, det var ju sig lite dumt att jag kastade. Jag har 7 slabbar kvar. Ja. Men det gör ingenting. Hej, hej, nej, där nere. Precis, snowball kan vi ta också. Nu är det någon här under oss. Yes. Ska jag frysa den jäveln? Kan du bränna han? Ja, jag eldar lite på han. Ja, det är bra. Han är inne i huset där. Mm. Kan jag parkora dit? Åh, skepp! Det kunde jag. Jag hörde blä. Fan vad du eldar från above! Pow! Aha! Och jag blev träffad av blän! Yes, dead. Ja, jag måste äta grillapple. Me too. Oh, det gick bra. Jag höll på att döda där. Men... Ja, dödade du den andra snubben? Jag har inte rört att jag kommer att snubbla! Och där, så. Det ligger massor med grejer. Du hade en del hos dig där, ja. Jag har järnchestplate här om du är sugen. Det har jag. Ah! Eller jag vet inte att jag är sugen. Jag är det. Jaha! Är jag. Så. Tackar, tackar! Ah! Nej, inte elda på dig! Fy fan, jag hatar det här svärdet, fast jag älskar det samtidigt. Elda på softies. Ja, du luktade lite bränt. Ja. Men vad, de skjuter där borta? Ja. Vad är det här? Grappling, den sparar vi den här gången då. Och det här då, shotgun, den vill jag inte ha. Det är den. Så. Undrar om det går bra för dem. Aj, alltså jag har pepprat 5 pilar för att träffa på den här jäveln. Jaha. Som är röd där borta. Men jaha, det är bara de två kvar. Ja. Jag har en grappling. Ja men. Nej, vad fan? Silverfisk. Ska vi grappla? Det finns ingen bro därifrån, va? Nej. Jag grapplar upp nu. Ja. Ska jag äta äpplet här bara? Ja. Precis, sista äpplet. All right. Där är du, ja. Så yep. De är inne här, vi tar dem tycker jag. Ja, det tycker jag. Så! Nice! Be gone with you! Ho, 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 ho! You suck! We win! Alltså, matkittet måste vara bland de bästa kitten, tror jag. Ja, det där var helt sjukt. Man får grejer i blocken och sen har man de här guldäpplena som hjälper väldigt mycket. Ja, får man en pickaxe eller en yxa eller något sånt där, det går ju att slåss med det här med. Det är ju bättre än handen. Mm. Pickaxen är ju lika stark som ett träsvärd. Ja, så är den då. Ja. Och sen får man väl sikta på att knuffa ut folk i första hand. Mm, precis. Men vi har ju vunnit med pickaxe förut. Ja, det har vi ju också gjort när vi har slagit ihjäl dem med den. Mm. Ja, precis. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och kika in imorgon. Så hörs vi då. Hej då! Hej då!